Så hej och välkomna till en ny YouTube-video med Fredrik Stenberg. Där vi ska göra lite så här how to go normal look, liksom hur jag brukar fixa mig. Men nu kör vi igång! Det jag kommer alltid börja med att jag har en primer. Jag vet inte riktigt om jag tycker den är bra, för eftersom det är den enda primer jag har haft. Men den är från Kix i alla fall och är för återfuktande. Så tar man lite. Sen när du har gjort det så är det bara att låta in det sjunka in och torka lite grann. Sen när man har låtit det torka in så kommer jag använda en CC cream som är från Lumene. Och jag vet inte riktigt hur, men nu under vintern så har jag lyckats få tillbaka lite färg i ansiktet. Jag vet inte riktigt hur, jag har inte sårat eller någonting. Så att jag kommer blanda fair och medium till en perfekt täckning. Och gud, nej, nu sprutar det. Men dutta ut lite så här i ansiktet. Och sen när du ser ut som att du vet inte riktigt vad du håller på med och du tar ut det i hela ansiktet, så tar du en beautyblender eller en borste eller fingrar eller vad du vill. Men jag gillar det mest att använda en beautyblender. Och använder du en beautyblender så ska den vara lättfuktig, den ska inte vara genomblöt och den ska inte vara torr. För är den genomblöt så kommer den bara svursa runt, och kommer den vara torr så kommer den inte göra så mycket. Så den kommer bara... Då är det dags för nästa steg och då tar du en ny beautyblender. Alltså det hänger i beautyblender från svampköpet på eBay. Men gud nej, nu fan, det kommer puder överallt. Ja, och så tar du ditt kompaktpuder. Nej, jag skojar bara, du tar ditt lösa puder. Duttar ut lite så här. Och duttar så här och tar överallt där du inte vill att antagligen foundation, BB cream, CC cream eller concealer ska cracka. Så, och sen när du får ditt puder så är det bara, alltså du får välja själv hur länge du vill att du ska bejka, som det heter. Antagligen så har du på dig typ flera minuter, eller så är du bara på en liten stund, och jag brukar ha bara på en liten stund. Så när jag är klar med det så tar jag min huvudborste som just nu är från Kix, och sen så dutt. Och sen var noga med att få ut allting under ögonen och sånt, för du vill ju inte komma till någonstans och sen så upptäcker att det är vitt. För att ta en bild med en blixt, då kommer det bara pff. Och när jag bara vill ha lite natural finish look så brukar inte jag göra så mycket med mina ögon. Jag tar en sån här liten borste som ser ut så här. Du tar lite vax, inte mycket, inte mycket, bara en liten klick. För att så blir det för mycket så kommer även ditt det synas väl än idag. Du klickar och klickar, sen tar du bort överflödigt. Du tar din borste. Då är det dags att köra lite contour och lite få lite färg i ansiktet just nu. Så det enda som händer är att jag skiner lite grann eftersom att, ja, jag har lite natural glowness ändå även fast jag är torr. Och just nu så använder jag den här från Revolution eftersom att jag är för ljus för min Anastasia. Det är lite hemskt. Den eller den färgen brukar variera, så tar jag lite så här dutt. Och bara förstärker mina, alltså tar man väl oftast här och lite så och ja, eller hela ansiktet om du vill brun, men I don't recommend it för det ser ganska lätt orange ut. När du har fått lite färg så brukar jag köra sen att man tar lite rouge. Och då tar jag lite, jag brukar köra en sån här, man får göra lite vad man vill, men jag vill ha en angel cheek brush. Och så har jag även den här från Revolution för att jag just nu skulle ta den. Så du doppar lite lätt lös och sen bort med upplöd. Och du vill ha på dina de här äpplesakerna, vad de nu heter, och lite uppåt. Och när det är klart så brukar jag ta en sån här borste. Och sen så tar jag min highlighterpalett och tar först den krämiga och duttar lite överallt. Och då är den här den krämiga och duttar där jag vill ha den. Och sen när du har duttat just den du vill ha så ser du att det blir lite extra, alltså det blir lite natural glow. Då tar jag min sån här borste och tar highlighten när jag vill ha den. Och den här är från Linda Hallberg, så tar lite och kör. Och sen som näst sista step så ska jag ta ett läppstift som är från Beauty AK Matte Lipstick som är i en liten så här lila-ish nyansfärg. Så, och när det är klart så kör vi lite setting spray och lite upp. Eller jag har samma som setting och återfuktningsspray eftersom jag, som jag sagt jättemånga gånger tidigare, jag är en dry ass bitch och du bara spray loss. Och innan jag kör setting spray och sånt så tar jag min ögonfransböjare och böjer mina fransar och bara inte för hårt men inte för mjukt. Så, och sen kommer jag ta den här mascaran som är från Max Factor /Effect. Och sen i början så ska du snurra upp och sen, för då får du verkligen med roten och sen kan du göra den här vanliga. Men i början ska du snurra. Så, nu när jag är klar med mascaran så brukar jag köra setting spray och fotospray. Men ja, vad gör det om 100 år? Man råkar missa att göra vad man ska göra. Men nu kör vi lite så här, lite glam. Ah,
Det var allting för idag. Tack för att ni följde med. För att gilla, kommentera om ni vill. Prenumerera om ni vill. Det skulle vara jättegulligt. För din lilla pojke skulle bli lycklig lilla själen. Men ha för en trevlig dag, kväll, natt eller när ni ser denna. Så hörs och syns vi senare. Puss och kram.